När man tror att ett koncept är helt urlakat. Då kommer en liten film om en liten ballerina som är vampyr. Oj. Abigail är regisserad av Matt Bettinelli-Olpin och Tyler Gillett. Ett gäng kriminella kidnappar en liten flicka för utpressning, men snart får de reda på att hon inte är en vanlig flicka. Det finns 2 sätt att ge sig in på den här filmen. Det ena är att du inte kollar på trailern och egentligen inte hör någonting om filmen, vilket är i princip omöjligt, för då blir du ju ändå lite så här överraskad kring hur filmen vänder och vad som händer med Abigail. Men det andra är att du har sett trailers, eller du vet vad filmen handlar om, och du sitter där och bara, haha, skurkarna vet inte vad som kommer hända, och hon sitter där och kanske kommer bita dem sen. Vi har pratat om vampyrer förut i den här kanalen. Vi har pratat om att de inte skrämmer oss, men att de är lite intressanta. Ja, jag gillar vampyrer. Det har gjorts många olika vampyrer. Det har varit vampyrdödare på tv och i film. Och det har varit romantiska vampyrer. Tecknade vampyrer. Ja, alltså det finns så mycket och de är överallt. Och jag trodde det här var ganska trött och borta nu. Men då tänker de, men en liten flicka. De är ju fortfarande läskiga. Så att vi gör henne med huggtänder. Den här filmen tycker inte jag är läskig överhuvudtaget. Nej. Men den är ganska rolig. Den är rolig. Hade den gjorts på ett annat sätt, då hade jag ändå kunnat acceptera att de som blir skrämda av henne tycker att det är läskigt. Att jag observerar hur skaja de blir. Ja. För att för dem i den här filmen, det gänget som är där, hon är ju alltså det är ju så här, killer with fire direkt liksom. Men filmen var inte så. Nej. Den gick mer åt lite lustiga, roliga hållen. Filmen inleds med en kidnappning av en liten flicka och det är ett gäng skurkar som ska få en väldigt massa pengar för det här barnet. Från flickans pappa. De ska vara inne i ett hus tillsammans med den här flickan och vänta på pengarna och sen blir de inlåsta. Det de inte vet framförallt, det är vem flickans pappa är. Det är inte någon man leker med. Så de har ju egentligen inte fått någon information om flickan. Och de vet ingenting om varandra heller. De har bara fått ett uppdrag från en uppdragsgivare som inte heller berättar någonting om sig själv. Så att det var ju väldigt mycket hysch-hysch. Men typ $7 miljoner var i slutändan. Så det kan vara värt det ändå. Vansinnigt mycket pengar. Ja, Ja. för en kidnappning. Ja, det finns folk som hade gjort det här för 500. Gör inte det. Nej. Eller så tänker efter. Exakt. Fan, 500 spänn, det är ändå 500. Det är faktiskt väldigt många kända skådespelare med i den här filmen. Melissa Barrera är med i den här filmen, en av huvudkaraktärerna. Henne kommer vi ihåg från Scream-filmerna. Och det är ju några här som har skrivit manus och sånt och som har regisserat som gjorde Scream-filmerna, de nyare, Scream och Scream 6. Vi klagar på att hon inte var så jättebra i första Scream. Nej. Hon är lite bättre. Men hon är inte speciellt rolig här. Nej. Jag hade tyckt att... Alltså, bjussa på det själv. bjussa lite. Alltså manusförfattarna. Ja, exakt. Ni kan låta alla vara roliga. Det är okej. Hon blev tråkig för att hon på något sätt hade någonting seriöst över sig i relation till Abigail. Ja. Vilket en som var väldigt rolig dock, det var Kevin Durand. Kevin Durand har vi sett, eller inte sett, senast i Kingdom of the Planet of the Apes. Ja. Han var skurken där, Proximus. Han gjorde det där väldigt bra. I den här filmen är han en karaktär som är idiotisk totalt. Det är liksom på tecknad serienivå. Han är idiotisk, men ibland så är han rolig. Det känns att filmen försöker få oss att det är en twist. För att det tar en halvtimme innan någonting riktigt spännande händer. Innan man får se något blod. Ja. Som om den någonstans har utlovats vara ett typ kriminaldrama eller någonting. Bara, nej, men alla vet att det här är en skräckfilm och då kan man lika gärna börja med lite blod. Det behöver inte bygga upp de här karaktärerna riktigt för att de ska ändå bort. Vi vet det här. Inte i det filmen resulterade i. Hade filmen tagit en annan väg så hade jag mer köpt att karaktärerna får lite mer kött på benen. Ja. Och liksom att vi bryr oss kanske lite mer om dem, för då blir det lättare också att vi blir skrämda när de blir skrämda. Jag tyckte ju om konceptet av att Abigail väntade lite grann med att sätta igång. Men det var någonting som störde mig. Barnskådespelaren som spelar Abigail, hon är ju en bra skådespelare. Hon spelar Abigail som oskuldsfull tjej dåligt. Jag hoppas att det är med mening att Abigail som karaktär inte är en bra skådespelare. Karaktärerna tror på henne, men vi som tittar på det där är ju inte... Nej. De vet ju att hon vet vad hon håller på med. Liksom. Precis.
Nej, men det är lite den här, men snälla kan inte jag få lite joy? Alltså, ja, då håller jag med om så här. Jag var inte övertygad av henne som oskuldsfull. Och då hoppas jag att det är meningen. Ja. Verkligen. Den är som sagt lite småkul, men den är inte all in småkul. Nej. Jag tycker den hade mått bra av lite större vändningar och lite roligare saker som händer. Man vet hur saker och ting kommer gå till när väl Abigail har satt igång. Och egentligen så här, jag ska inte säga att jag är överdrivet smart, men jag hade typ räknat ut vad det var som skulle ske där. Ja. Men för alla er som är vampyrfantaster där ute, liksom, vad är Abigail för typ av vampyr och liksom, hur uttrycker sig Abigail? Om ni har sett filmen From Dusk Till Dawn så är den typen av vampyr. Och reaktionen på dåliga saker är typ liknande From Dusk Till Dawn. Och hennes utseende är också mer lite så. Hon har inte det här snygga hörntänder-utseendet, utan det är mer av ett groteskt monster. Sen så tar sig filmen vissa friheter när det gäller vampyrer här. Jag kan inte minnas vissa saker som hände i den här filmen, att en vampyrs krafter uttrycker sig på det sättet. Det kan vara så. Jag kanske behöver gå tillbaka och kolla på Wikipedia. Liksom. Men det här är en popcornskräckis, kanske främst riktad till ungdomar. Jag var inte speciellt uttråkad, men jag var inte överförtjust heller. Nej. För jag tycker att filmen var helt okej. Ja. Och det är tråkigt ibland när man ger ett sånt betyg. Ja. Så här, den är inte skitdålig, den är inte superbra. Den är en film som är okej. Och jag tycker samma sak. Ja. Men senare i år så vill Hollywood skrämma skiten ur oss med hjälp av vampyrer igen. De ska nämligen gå tillbaka 100 år i tiden och göra en remake på Nosferatu med Bill Skarsgård i huvudrollen. Men innan vi går och ser den och förhoppningsvis blir lite skrämda, så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.